Bjuda in Mikael Dahlén på scen. Är Mikael här? Varmt välkommen upp på scen, Mikael. Där! Härligt! Applåd! Härligt. Vad säger du? Ska vi ta oss en stol och sitta på? Okej. Okay, eller hur? För vi ska ha lite samtal nu och jag. Så håller jag mig stilla. Mm. Vi gömmer oss inte bakom bardisken, vi tar framför. Och du, Micke, jag tror att många med mig ser på dig som ett underbarn. Redan när du var 34 år så var du professor vid Handels. Det är skönt att få vara barn vid 34. Exakt. Men du har gjort så otroligt mycket. Du har ju presterat, levererat. Du har ju liksom, förutom att du undervisar elever, studenter vid Handels, så är du ute och föreläser i hela världen, får man väl säga. Och du skriver böcker. Men nu är jag tjänstledig värt då. Ja, nu är du tjänstledig, ja. Mm. Men då har du en massa andra projekt på gång. Så ja, du skriver ju böcker och du gör filmer och du har dirigerat orkestrar. Du har sommarpratat också, eller hur? Ja, men det finns hur mycket som helst. Men jag funderar på vad dina drivkrafter är, liksom vem du är som person. Så det är faktiskt det jag tänkte fokusera på nu. Oj. Ja. Men jag börjar då med din senaste bok, Livet på Mars. För den här, är någon här som har läst den? Tack så jättemycket. Nej, bra. Tack snälla. Okej. Den handlar om utanförskap och att vara annorlunda. Är det något som du kan identifiera dig med? Att vara annorlunda, absolut. Det har jag brottats med hela livet tills jag insåg att det ska nog vara så. Jag ska nog bara vara en gästartist. Jag ska aldrig headlina. Och hur var du som barn? Om vi ska titta lite på din barndom, för du är så spännande person. Så att vi måste gräva här lite och se. Hur var du som barn? Som barn? Jag kan säga att höra väldigt dåligt och att vara enda barnet till en ensamstående förvärvsarbetande mamma gör att man utvecklar en ganska intensiv och finmaskig fantasiapparat. Så kan jag säga. Och jag tänker på många barn, själv har ju små barn och så, och de vill bli poliser, brandmän, bagare och så. Vad hade du för drömmar när du var liten? Vad ville du bli? Ville du bli professor redan då? Ja, jag höll tummarna, åt min gröt, jobbade riktigt hårt och tänkte att en dag, kanske, om stjärnorna står rätt. Och nu äntligen är jag här. Nej, det var ingen dröm. Undrar om det finns någon som drömmer om något sånt överhuvudtaget. Undrar om det är någon som blir något man drömmer om överhuvudtaget. Det är också en intressant fråga. Men det ska vi inte fastna i, förstår jag. Nej. Så mycket tid har vi inte. Nej, jag drömde om jättemycket. Jag tror det är det som är mitt problem. Att jag har svårt att sluta fantisera om det mesta. Och så tänker jag att förr eller senare ska jag hinna testa allt det där. Men jag känner inte att jag är riktigt färdig än. Och sen så, jag tycker du är så en himla skön person. För att du har utsläppt hår och du har målade naglar och du liksom kör din stil. Du är väldigt medveten. Och jag tror att det är många som skulle våga, alltså skulle vilja ha den mode som du har, att du verkligen är dig själv. Var du redan där som tonåring eller har du kommit när du blivit äldre? Nej, det tog mig en massa år att våga ta mig. Jag hade slips och kavaj och skjorta och allt sånt, för jag tänkte att det skulle få mig att verka lite mindre märklig, men det hjälpte inte så bra. Nej. Och sen hände olika saker, bland annat att min mamma och även min pappa som jag inte bodde med, men ändå, trots att de inte haft någonting med varandra att göra, så hamnade de båda på sjukhus ungefär samtidigt. Mm. Och det var inte klart om de skulle överleva eller inte för några år sedan. Det var en sån tankeställare för mig, att man vet aldrig hur länge saker och ting varar. Om det finns någon tid och utrymme att bli sig själv sen, så tänkte det lika bra att jag skyndar mig på att vara mig nu så gott jag kan. Så det var då du öppnade och tänkte att du ska vara ärlig mot mig själv. Nu är jag den jag är. Det blev en sån jätteviktig påminnelse för mig. Men annars, din tonårstid, när du tittar tillbaka på den, hur var du som person då? Eller kan du avslöja någonting? Hur var jag som person? Jag var någon som gjorde väldigt mycket utan att göra så mycket väsen av sig. Jag hade ett eget klassrum jag kunde få sitta i, det fick man väldigt mycket gjort. Ja. Jättebra. Men du var inte den här som steg upp på scen och ville vara med på teater och stå framför alla andra studenter eller alla andra? Nej, jag hade ju fullt upp med att försöka passa in och knäcka koden för hur man ska vara för att vara som alla andra.
Så det jobbar jag ganska frisk med på nätterna. Bra. Vi har pratat om att du har gjort väldigt många olika slags projekt. Vad är det som varit roligast hittills? För du är ju inte så gammal än, så att du har gjort med jättemycket. Vad har varit roligast hittills? Det är en sån fråga jag bara inte kan besvara. Jag har ett sånt problem. Jag har ett väldigt dåligt minne faktiskt. Okay. Jag kommer knappt ihåg vad jag själv har gjort. Och jag kommer definitivt inte ihåg när jag gjorde det och vilket som jag gjorde. Jag är mycket lättare att komma ihåg vad jag ska göra härnäst. Ja, men så såklart att Nextopia-mannen säger att det roligaste är härnäst. Egentligen borde jag inte avslöja det, för ni kanske... Jo, det tycker jag. Eller hur? Det är klart att han ska avslöja det. Drabbas. Det är klart du vill veta. Ja. Efter helgen så ska jag ut och krama människor på stan. Ja, berätta mer. Jag är totalt livrädd för det. Så här trivs jag, för nu sitter vi liksom på avstånd. Det är som att vara ett djur på sos, och man vet liksom att människorna är skyddade från djuret, men djuret är lika mycket skyddat från människorna. Det är ju jätteviktigt så. Så nu vet jag, ni kommer inte hoppa på mig och anfalla mig. Så i ett led att konfrontera mina egna rädslor. När jag växte upp, så det är också en sån sak med dåligt minne, som jag inte vet om det faktiskt var så, eller om jag inbillat mig det här, för det känns så galet att det inte kan vara sant. Men jag är ändå övertygad om att det var det. Jag har frågat någon annan så samma sak. Då fanns ju den här kärnkraftsrädslan. Det var nej tack till kärnkraft och allt sånt där. Det fanns även något organ, jag minns inte vilket det var, något Socialstyrelsen eller Folkhälsoinstitutet eller något, som hade någon sorts pamflett som man fick, där det fanns instruktioner för vad man ska göra om det smäller så. En kärnkraftsexplosion. Och det som verkligen har fastnat i mig var att om det smäller, spring inte därifrån, utan spring mot explosionen. För det är ändå kört. Det är inte en chans i Hälsingland att du överlever. Så lika bra att dö snabbt och smärtfritt. Och det där är någonting jag har tagit med mig, att hela världen och alla människor där borta är potentiella kärnkraftsexplosioner för mig. Och jag har liksom försökt att när jag blir livrädd, så spring inte ifrån, utan spring mot istället. Och det här är en sån sak jag ska göra nästa vecka. Så okay. Om ni befinner er ute på stan på måndag, så akta er, då kan det hända att jag kommer där livrädd och ska kramas. Du var inne på det med rädslor, för jag uppfattar inte dig som att jag uppfattar dig som en väldigt modig person som verkligen vågar bryta mönster och verkligen gå din egna väg. Men vad är dina största rädslor? Vad är du rädd för? Du var lite inne på det här nu med kontakten, för nära kontakt. Man tror lätt, för att jag har den titeln jag har och så vidare, att jag är en väldigt eftertänksam person, att det kanske är rent av fördomen man har om Handelshögskolan. Det finns något illistigt motiv bakom allt han gör, som tänker, jag ska ha en sån här tvinnad mustasch. Så. Men anledningen till att jag får så mycket gjort är tvärtom, att jag sällan har några illistiga motiv. Jag är ganska dålig på att tänka efter före. Jag tänker inte på varför jag ska göra det här och vad som händer om jag gör det. Då får man mycket gjort, man bara slänger sig ut och gör, och så kan man tänka i efterhand, oj då, det där kanske jag inte skulle ha gjort. Så jag vet inte om det är så jättemodigt så. Min drivkraft är tvådels en sån nyfikenhet som jag bara inte lyckas få bukt på. Och på något sätt så får jag större och större möjligheter att följa den. Nyfikenhet, jag har alltid haft den, men gjort det i det dolda förut. Nu kan jag göra det i större skala och det syns och hörs så. Och sen har jag också någon förhoppning om att jag ska bli en bra människa. Det är faktiskt det jag drömt om i hela mitt liv. Att bli en människa som jag själv tycker är något att ha. Men jag har inte hittat dit än, så då testar jag nya sätt. Har du något recept? Eller nej, det är det jag inte har. Hade jag det, så skulle jag vara nöjd och ligga och sova på nätterna istället. Och inte hålla på och springa omkring. Ja, just det. Ja, men du har många år kvar. Så att, nej, jag hoppas det, innerligt. Jag är bara barnet, var det inte så? Absolut. Jag tänker på, har du bestämt dig för hur länge du ska vara tjänstledig från Handels? Eller är den sådär lite flytande beroende på vad som händer där och där? Eller hur ser du på det? Ja, oh, vilken jobbig fråga att besvara i dessa tider. När jag vet vissa personer som befinner sig i publiken. Jag tror det är 350 personer här där uppe nu, så det är lugnt. Jag kan säga så här, jag har skrivit på ett papper, signerat, vidimerat, dokumenterat, fotograferat och allt vad det är som ligger någonstans arkiverat, där det står att senast den 1 januari 2015 ska jag infinna mig på min anstalt igen. Okej, anstalt. Anstalt. Varför säger du anstalt?
Va? Det får du förklara. Det kanske finns en förhoppning från båda sidor där att vi ska lyckas korrigera allt som är fel med mig. Ja, okej. Ja. Vi jobbar fortfarande på det. Ja. Men är det inte så egentligen att det är många studenter som hör av sig som saknar dig och även dina kollegor? Visst är det så? Ja, det är fantastiskt. Det faktiskt gör mig väldigt rörd och lycklig och tänker att det kanske finns någonting bra i mig i alla fall då. Att, ja, men det faktiskt hör av sig studenter när de fortfarande pluggar. Och 1 år, 10 år, nu inser jag liksom att jag inte är barn längre, att det till och med kan vara 15, 16 år efter de slutat. Och frågar, ska vi ta en fika, en lunch, en middag, ska vi gå och träna ihop? Ja. Ska vi låta våra barn träffas? Ska vi göra barn? Nej, vad säger du då? Vad svarar du på det? Nej, men det är en fantastisk förmån som gör mig innerligt lycklig och får mig att se verkligen ödmjukt på att jag får vara på den här anstalten och träffa alla de här människorna, vara en del av deras liv. Jättehäftigt. Ja. Vad är det du värdesätter mest hos andra människor? Vad är det för egenskaper som du tycker är viktiga? Vad är det som du attraheras av? Se upp till. Nyfikenhet till en stor del, för att jag själv är så vansinnigt nyfiken på saker och ting och tycker det är jättekul ifall någon vill springa med mig i olika riktningar. Det händer inte så ofta, men ibland gör det och så blir jag glad som ett barn. Och sen någonting så trivialt och enkelt på pappret, men i verkligheten ganska svårt, som att vara snäll. Att inte säga och göra elaka saker mot andra människor, som vi tyvärr gör alldeles för ofta utan att finns. Förstår det? Det har blivit varse på många sätt. Du var inne på barn. Hur många barn har du? 2. Du har 2 barn, ja. Och då fostrar du dem i den här andan att vara snäll och så vidare. Eller hur funkar det för er hemma? Det är viktigt för mig. Nu är jag begåvad med 2 barn som jag inte behöver jobba så mycket med. Jag tror att de mer jobbar med mig. Okay. Till saken hör att väldigt ofta när jag är någonstans tillsammans med mina barn och andra människor träffar oss, så får jag kommentarer. Åh, vilka söta barn du har. Ja. De är inte alls lika dig. Okej. Hur gamla är de? 9 och 11. Så det kanske inte är så att jag har någon förskyllan i att de blivit till överhuvudtaget. Men jag är väldigt glad att få vara med dem i alla fall. Och de fostrar mig på många bra sätt. Ja. Du var inne på vad du ska göra nästa vecka. Jag tänkte också, jag tror vi är lite nyfikna här på vad du ska göra till exempel om några månader. Du ska ju tillbaka till anstalten också, det har vi hört. Men du jobbar ju sådär dubbelt, så du har säkert andra projekt på gång också. Var det inte så, jag läste någon utställning, är inte du ansvarig för någon utställning eller något sånt där? Sånt där är ju fantastiskt kul att få vara ja-människa som jag har vinnlagt mig om att vara i år och kunna säga ja till alla möjliga roliga saker som dyker upp. Så då dök det upp en förfrågan från Avesta Art, som är ett fantastiskt konstgalleri inhyst i ett gammalt stålverk i Avesta som firar 20-årsjubileum och är väldigt nöjda med det man har åstadkommit, men skulle vilja utmana sig själva lite mera nu när man slår på stort. Och då tyckte de att det mest utmanande man kan göra, det är att höra av sig till en varelse som jag. Ja. Vill du utmana oss? Ja, det vill jag jättegärna. Sa du det direkt? Ja. Okej, ingen betänketid. Nej, Så det ska bli jättekul. Jag ska få mig att kurera lite och jag ska till och med få, inom citationstecken, är väl bäst att göra, skapa lite. Superhäftigt. Och på tal om skapa, kommer du skriva några fler böcker framöver? Jag har 3 kollegieblock som jag jobbar parallellt med, varav 2 är romaner och 1 är en fackbok. Okej, kan du berätta något mer om romanerna eller fackboken? Jag kan ju testa det på er. Det är ju toppen att testa. Absolut. Om jag ger mig på fackboken först så kommer en fackbok passande nog att bära titeln Fuckonomics. Med U. Vad skulle hända både på makronivå och mikronivå om vi gav fingret åt pengar? Om vi hade helt andra indikatorer på framgång, tillväxt, helt andra mål i tillvaron. Hur skulle man på makronivå kunna, åtminstone filosofiskt och konceptuellt, se hur det skulle gå ihop om vi sket i BNP och allt vad det är? Och hur skulle man, om man som jag håller på att förhandla nu med min familj, vad skulle hända om en varelse som jag förvägrade sig själv att komma i närheten av pengar under ett halvår? Hur skulle mitt liv te sig 6 månader senare? Skulle jag leva fortfarande? Skulle jag leva bättre eller sämre? Och vad säger familjen? De tycker det är ju jättekul om du vill bo i skogen ett halvår, men
Vi vet inte riktigt vad det innebär för vår del. Så det är den ena. Sen har jag två romanidéer. Jag skriver den här romanen som jag skrev på nätterna, vilket var jättekul. Och tankarna far i alla möjliga riktningar som de inte gör dagtid så. Men jag inbillar mig fortfarande att det kanske skulle bli lite annorlunda om jag skrev dagtid. Och därför skulle jag vilja testa det. Okay. Och då har jag två spår jag jobbar på. Men hur funkar det då, dagtid, om du ska tillbaka till anstalten? Men jag har, ju alltjämt, vad har vi idag? 23 oktober. Ah, okej, okay, ja just det. Det är några, okej. Okay, ja. Så jag har ju 8 plus 31, 61. Jag har ju 69 dagar på mig. 69 dagar på dig, okej. Okay, ja, det är bra. Ja, men vi tror på det. Att skriva antingen om arbetsnamnet ses på andra sidan, som är en liten obehaglig sak som handlar om det här hemska fenomenet som du säkert har läst om, att det finns särskilda fora för människor som går och tänker på att ta livet av sig. Och att de lockar till sig inte bara människor som tänker på att ta livet av sig, utan människor som tycker att det är jättespännande att hetsa de här stackars varelserna till att ta livet av sig. Och vad händer ifall någon person som inte tänker på att vara snäll faktiskt försöker utnyttja det här på olika hemska sätt? De här människorna som har givit upp på sig själva och livet skulle ju kunna göra i stort sett vad som helst och begå de mest fasansfulla handlingar. Så det är en liten krimvariant, lite svart så också. Och så ett annat spår som har arbetsnamnet De ynkliga, som skulle handla om människor som av de mest osannolika anledningar blir superhjältar. Okej, okay, spännande. Då kanske vi får bjuda dig tillbaka nästa år. Så du får berätta lite mer om de här. Nu måste jag bara testa. Vad tycker ni? Ska jag skriva? Vad säger ni? Alla tre. Ja, 69 dagar. Någonting måste man göra. Ja, det är bra. Det där fixar ju du om något. Jag ser här, på tal om något helt annat. Jag ser att du har tatueringar här, va? Här på halsen, eller? Just det. Ja, vad är det? Tre stjärnor? Tre stjärnor. Ja, vad står det för? Står för de tre stjärnorna i mitt liv som gör att jag fortfarande lever. Ingela, Tyra och Dante. Tack snälla. Jag måste också fråga, för jag tror att många här tänker så här. Är det viktigt för dig, vi har varit inne på drivkraft och så vidare, men är det viktigt för dig också att få den här bekräftelsen att vara känd och att bli sedd? Är det en drivkraft i sig eller är inte det viktigt? Det finns något dubbelt i det. Det är, för mig så har jag jobbat länge med att inte försöka gömma mig. Så det är, på något sätt så känner jag en liten framgång varje gång jag vågar göra sånt som är jag på riktigt och inte gömma det. Så i så mått tycker jag det är skönt. Och sen ska jag vara helt ärlig, jag har tänkt på det här bland annat när jag sommarpratar och pratar med många andra. Och jag tror helt ärligt att det nog stämmer ganska väl, klyschen, att du blir inte sommarpratare om du inte har blivit ordentligt mobbad som barn. Jag tror inte du sätter upp en föreställning, en monolog, om du inte blir mobbad som barn. Jag tror, jag tror att man faktiskt ägnar väldigt mycket av sin tid åt att försöka försvara inför andra, men mest för sig själv. Att det här som gjorde att man blev mobbad, det ändå kan vara någonting att ha. Jag kan vara värd något och någonting är värt att göra. Och så vidare. Och jag tror egentligen enda skillnaden är, för alla har vi ju massa knasigheter, saker vi inte vill låtsas om, att vi inte är någon bra på, som vi skäms för och så vidare. Men skillnaden med oss som fick det så ordentligt smält på oss är att vi blev tvungna att inse att vi är konstiga, att vi har saker som inte är bra och därmed mycket mer aktivt kan jobba med att komma till terms med att vi är sådana. Ja. Och det kommer du också in på i din bok Livet på Mars. Jag tänkte att du ska få berätta helt kort lite om den här. Tack snälla. Det där är det roligaste jag gjort i hela mitt liv. Det märkliga är att jag började att skriva en roman, för det var så skönt att efter att ha skrivit alla dessa fackböcker och var en professor där folk förväntar sig att man har på fötterna allt man gör hela tiden så. Bara helt fabulera fritt. Inte sant någonting det jag skriver. Och så visar det sig att den där boken nog faktiskt i slutändan ändå är fylld med mera fakta än alla mina fackböcker sammanlagt. Men det är de fakta jag själv inte kan låta bli att tänka på, som jag inte har vågat erkänna att jag går och tänker på. Jag kan liksom gräva ner mig och undra, varför pratar inte folk när de går in i en hiss? Man kan prata hur mycket som helst på vägen dit och så kommer man in så är det knappt tyst och så pratar man och går ut igen. Varför är det så?
Varför blir det aldrig slagsmål i en bastu? Vad tänker män på när de står vid en pissoar? Sånt där kan jag gå och tänka jättemycket på. Och så börjar jag liksom grubbla och leta upp och titta upp. Och så gör jag själv experiment och testar och sånt. Sånt. Så det är väldigt många sådana saker. Det där är egentligen ett ramverk utifrån någon som kanske kommer från Mars. Som helt plötsligt finner sig från att ha suttit i en skyddad verkstad bakom ett glas som tunnelbanevakt på tunnelbanespärr. Så. Kommer hem en natt och finner en död jätte, bokstavligt talat exploderad vid sitt matbord, flyr hals över huvud och hittar 55 miljoner på sitt bankkonto när han bara ska ta ut lite pengar. Så. Som är starten på en helt galen skröna till resa över hela världen. Men egentligen en sorts utifrån betraktelse över allt det stora och vidunderliga att vara människa. Vad egentligen meningen med livet är, hur söker det, men också alla de här små sakerna. Som ska man låta en kvinna före kön till toaletten? Är det bra eller är det ohövligt att göra det? Därför att man då erkänner att de behöver gå på toaletten. Och massa såna här märkliga saker. Glasklart! Nu blir vi väldigt nyfikna på den här boken. Och ni vet ju också att under lunchen så finns det möjlighet att köpa boken på plats. Och få den signerad till och med. Oj. För 150 kronor. Så det är ett medlemspris här, 150 kronor, som gäller idag. Tack snälla. Så man kan ju köpa den till sig själv i julklapp eller man vill ge bort till någon syster, bror och så vidare. Eller hur? Ja, jättegärna. Ja. Tusen tack. Ja. Och nu tänkte jag fråga någon i publiken. Har ni någon publikfråga som ni skulle vilja ställa till Mikael? Ja, ja du var först där. Ja, varsågod. Hon vill komma. Här har du en som vill kramas. Ja. Delvis ska jag kramas för att jag är livrädd för att kramas. Jag har någon sån här inneboende skräck för att bli fysisk med andra, för jag tror inte att andra vill bli fysiska med mig med annat än sådana medel. Så då springer jag mot den explosionen. Men sen är det är också en sån grej som jag har gått och funderat på ganska länge. Varför kramas folk? I vilka situationer? Och hur kan det bli rätt och fel? Det kan vara så rätt här, men så fel där. Och därför har jag tänkt att det är någonting jag ska testa nu. Så det är ett experiment jag gör med ganska många olika vinklingar på. Men jag vågar inte tala om mera ifall det skulle sprida sig, för det funkar inte, experimentet. Men, du kan börja vara upp lite på lunchen här kanske. Ja. Kanske du kan få lite kramar som kommer komma fram till dig, va? Ja, en förstudie. Ja. Fler frågor till Mikael innan vi tar lunch? Ja, varsågod. Avesta och Mikael Dahlén, co-branding, hur funkar det? Ja, ska du egentligen fråga dem. Och som sagt, jag tänker inte efter före, så för min del, vad innebär det? Ingen aning, men för deras del, tror jag, utan att veta. De har ett fantastiskt arv. Alltså det här stålverket, om ni inte varit där måste ni bara se. Det är helt galet, jättemaffig sak från 1800-talet. Så enormt stort, mörkt, murrigt, jättehäftigt. Där har de jättehäftiga konstverk inne där. Så det är liksom 200-årigt arv, 20-års jubileum. De har skapat ett franchise som sitter som en smäck, men bara blir lite för bekväma i det. Så för att på något sätt förkroppsliga det här strävan framåt, att vi också är samtida och kanske framtida, så tyckte de väl att det kan inte bli galare och mera utmanande än att ta in mig. Tror jag. Något sånt. Vi får se. Kanske skiter sig allting. Det kanske blir... De lägger ner. Det blir inget 21-årsjubileum sen. Ska vi se. Har vi någon kanske rent upp som sitter på balkong så skulle jag säga någonting. Det är ganska många som sitter uppe. Har vi någon fråga från er? Jag tänkte vi hinner med en sista. En tredje fråga. Ja, varsågod. Vilken av de tre som blir på natten? Då borde det ju bli den som jag egentligen känner minst för, så att jag är minst noga med att den ska gå och förstå när man läser dagtid. Fast egentligen om man tänker så här, att fakta är ju fakta och inte så beroende av mig, så egentligen borde jag väl skriva faktaboken på natten då. För de påverkas ju egentligen inte av hur jag tycker och tänker nattetid kanske. Tror jag. Vad tycker du? Vilken ska jag skriva på natten? Det kanske blir en fjärde bok. Jag kanske hinner skriva alla tre. 69 dagar. Ja, just det. Du har så lång tid på dig. Stort tack, Mikael Dahlén, för att du var här. Tack snälla. Tack.
Välkommen.